Både 1900-talet och 2000-talet har sett ett antal fruktansvärda exempel på det som brukar gå under beteckningen folkmord eller etnisk rensning. Det började med Turkiets angrepp på armenier och syrianer 1915 och fortsatte sedan med utrotningen av judar och romer i Nazityskland. I modern tid har det handlat om krigen på Balkan och i Rwanda på 1990-talet. Men också islamistiska angrepp på jesidier och kristna i Syrien och Irak bara här de senaste åren. Och frågan infinner sig nu, ska Israels krig mot kananéerna egentligen bara ses som ännu ett exempel på den här typen av beteende? Var det en av Gud sanktionerad etnisk rensning? Och finns det i så fall något annat sätt att förhålla sig till det som skedde än att bara tydligt ta avstånd från alla de krig som utkämpades under Moses och Jesuas ledning? Det här är förstås en viktig fråga och alldeles oavsett vad vi svarar måste vi slå fast att krig i sig aldrig kan vara något gott. Hur motiverat det än kan tänkas vara så är det en tragedi att det alls behöver utkämpas. Men när det gäller israeliternas krig mot kananéerna så finns det ändå ett antal specifika omständigheter som vi behöver ta med i beräkningarna när vi ska försöka tolka vad det var som skedde. Det första som kan vara värt att säga är att Bibeln aldrig gör någon poäng av kananéernas etnicitet. Visserligen talas det om 7 distinkta folk, men det som dominerar beskrivningen av de här folken det är vare sig deras kultur eller deras etniska tillhörighet. Istället är det deras religion och de beteenden som var en direkt följd av den. Från flera olika källor vet vi dessutom att det var en mycket mörk form av religion som de här folkslagen utövade. Den inbegrep allt ifrån spiritism till barnoffer. Och den hade en anmärkningsvärt låg moralisk standard också. Det andra som kan vara värt att nämna är att Kanans land det hade faktiskt blivit givet till israeliterna direkt av Gud. Redan ett halvt millennium tidigare hade Gud sagt till Abraham att åt dina efterkommande ska jag ge detta land. I samma andetag sa Gud att de folk som då bodde där, de hade ännu inte fyllt sina synders mått. De hade alltså fortfarande en chans att omvända sig för att på så sätt slippa det straff som skulle drabba dem några hundra år senare. Till saken hör ju också att Gud faktiskt är den enda som har rätt att dela upp världen på det här sättet. Det är bara han som har skapat världen och därför kan han också ge vilket folk han vill, vilket landområde han vill. Så när israeliterna intar Kanas land så kan man säga att de i själva verket kom till det som redan var deras, givet av Gud själv. En tredje sak som kan vara värd att nämna är att en växande grupp forskare, även från det evangelikala lägret, har börjat läsa inte minst Josua bok med lite nya glasögon. Man har tagit fasta på att mycket faktiskt tyder på att författarna har valt att använda ett antal retoriskt motiverade överdrifter. Man talar om det här på fackspråk som hyperbol. Och det innebär att ibland till exempel kan det verka som att det var fler människor som blev dödade i striderna än vad som faktiskt var fallet. Det vanligaste tycks ändå vara att de folkslag som Israel drog ut i strid mot blev fördrivna snarare än utrotade. Och även om det självklart ändå var många som dog så var det ändå färre än vi normalt brukar kanske få intrycket av när vi bara gör en första genomläsning av Josua bok. Så det tycker jag är viktigt att bara få säga det. Men om vi med det här i ryggen då vandrar vidare och ser till vad de bibliska texterna faktiskt påstår så menar jag att det i första hand finns 4 konkreta motiveringar till Israels utrotningskrig i Bibeln. Och jag ska göra en snabb genomgång av de här motiveringarna. Och den första motiveringen den är ju rent praktisk. Det är att krigen var en förutsättning för att bereda plats för israeliternas statsbildning. Och det är klart att om vi ser på den motiveringen isolerad från sitt sammanhang, då är det inte någon särskilt hedervärd motivering. Det finns många nationer som har gett sig på sina grannar med motiveringen att de behöver mer utrymme. Och de brukar mötas av kraftfulla fördömanden och det med rätta. Men när det gäller Israel så behöver vi ju samtidigt komma ihåg en annan sak. Och det är att Bibelns historia, den gör anspråk på att vara någonting speciellt, nämligen frälsningshistoria. I Gamla testamentet kan vi alltså se ett drama som rullas upp som handlar om hur Gud väljer ut ett folk för att på ett särskilt sätt representera honom här på jorden. Men inte ens från början är det Guds tanke att det hela ska sluta med det. Utan utväljandet av Israel det hade till syfte att på längre sikt bli till glädje för hela jordens befolkning.
Någonting som blir fullkomligt tydligt den dag när Jesus, Messias, gör entré på scenen. Så bevarandet av Israel som en egen nation, det var en direkt förutsättning för att Gud skulle kunna rädda den här världen och genomföra sin frälsningsplan på det sätt som han hade planerat. Så även en sån fruktansvärd sak som krigen mot kananéerna la faktiskt en grund för att Gud mer än 1000 år senare skulle kunna sända en frälsare till oss alla. En frälsare som vandrade runt på just det landområde som tidigare tillhört kananéerna. Den andra motiveringen till Israels utrotningskrig, det har att göra med Guds dom. Som Guds utvalda folk kan man helt enkelt säga att israeliterna, de fick vara Guds förlängda arm för att utföra hans straffdomar över hedna folken. I 5 Moseboken 9, vers 4 står det så här att när Herren din Gud driver undan dem för dig, får du inte säga i ditt hjärta att för min rättfärdighet skulle Herren låtit mig komma in i detta land för att ta dig i besittning. Till det är ogudaktigheten hos dessa folk som gör att Herren driver bort dem för dig. Här ser vi faktiskt svart på vitt att Bibeln inte betraktar de kananeiska folken som oskyldiga. Tvärtom, det är deras ogudaktighet som gör att israeliterna får vara med och fördriva dem. Och även här kan vi då notera att det står fördriva, det står inte utrota. Men de konkreta synder som Gamla testamentet nämner som orsak till Guds dom, det var dels avgudadyrkan och dels den sexuella promiskuitet som präglade de här folken. Och som vi redan har sett så var kananéernas religion sällsynt grym. Den inbegrep allt ifrån spiritism till människooffer. Och när Gud dömer de här folken, då kan man säga att han drar en gräns för kananéernas ondska. Deras hänsynslöshet och brutalitet måste få ett slut. Motivering nummer 3 som Bibeln ger oss till krigen, den knyter an till den här om Guds dom. För den säger oss att krigen också hade till syfte att visa på Guds seger över avgudarna. Inte bara människor alltså, utan även avgudarna. Det här blir ju tydligt redan i berättelsen om uttåget ur Egypten. De 10 plågor som Gud sände över Egypten, de var faktiskt inte vilka jobbiga erfarenheter som helst. Utan det var ganska konkret Guds domar över olika delar av den egyptiska nationen som egyptierna trodde stod under gudarnas beskydd. Så när Gud gör Nilen till blod, då ska vi vara medvetna om att en av de viktigaste gudarna i Egypten, det var Hapi, Nilguden. Eftersom Nilen också var en sån viktig del av det samhällsbygget. Men när Nilen förvandlas till blod, då kan man ju säga att Gud sänder en signal att jag är starkare än Hapi. Han besegrar en avgud i det. Och allra tydligast så blir det här i samband med den 9:e och 10:e plågan. I den 9:e plågan sände Gud ett mörker över hela Egyptens land. Och förutom att det säkert var allmänt otrevligt så var det ju en förnedring och ett nederlag för en nation där man faktiskt ansåg att kejsaren, farao, var solgudens son. Gud visar att kejsarkulten, den håller inte. Och dödsstöten för den egyptiska självkänslan, den kommer när Gud låter sin ängel, förgöraren, dra igenom hela landet och ta livet av alla förstfödda människor och djur. För på så vis visar Gud att Egyptens alla gudar kan inte ens tillsammans stå emot Israels Gud. Som Gud säger till Mose och Aaron, den natten ska jag gå fram genom Egyptens land och slå allt förstfött i Egypten, både människor och boskap. Och över Egyptens alla gudar ska jag hålla dom. Jag är Herren. I anslutning till det här är det också viktigt att notera att själva poängen med Guds handlande, det är ju inte bara att visa att det är Gud som är störst, bäst och vackrast. Att Egyptens gudar inte håller måttet på det sättet. Nej, men i förlängningen så är det här också någonting som handlar om evigheten. Om egyptierna vill bli räddade för evigheten, om de vill bli frälsta, då behöver de vända sig inte till avgudarna utan till sin skapare. Så Guds dom över avgudarna, det har ju också till syfte att göra klart för egyptierna att sann frälsning finns bara hos Israels Gud. När han dömer avgudarna är det också ett uttryck för hans nåd, att han visar på den sanna vägen till räddning. Han som är livets källa. Och så har vi den sista motiveringen då till israeliternas utrotningskrig. Och det är helt enkelt att ge Guds folk en möjlighet till moralisk nystart.
Att skapa förutsättningar för Israel att etableras som en nation utan att på en gång sugas upp av en gudsfrånvänd kultur. En av orsakerna till att Gud valde ut israeliterna, det var ju att de skulle vara ett ljus för hedningarna. Att de skulle vara ett tecken för alla andra folk som gav en bild av vem deras herre faktiskt var. Han som är livets och godhetens källa. Men för att det skulle vara möjligt så var det ju också nödvändigt att de själva höll sig obesmittade av till exempel den kananeiska religionen. Gud måste helt enkelt avlägsna allt som kunde bli en frestelse för israeliterna att svika sitt heliga uppdrag. Och det tydligaste exemplet i Bibeln på en sån tanke, den finner vi ju egentligen i berättelsen om Noa och syndafloden. Floden hade ju till syfte att göra slut på hela den värld som hade vänt Gud ryggen för att istället skapa förutsättningar för en ny tidsålder med den rättfärdige Noa och hans familj som bas. Och det är alltså i grunden samma sak som vi kan läsa om i anslutning till krigen mot kananéerna. Gud börjar från scratch i Kanans land. Och jag vet ju inte vad ni säger, men för mig har ändå de här motiveringarna kastat ett ganska annorlunda ljus över Israels utrotningskrig. Om vi skulle bedöma de här krigen utifrån mer allmänna humanistiska kriterier så är det ingen tvekan om att de är förkastliga. Och även utifrån kristen tro är det ju tydligt att vi är inte kallade idag att upprepa den här typen av krig. Det existerar inte längre någon jordisk teokrati som Israel var. Men om vi däremot bedömer dem på samma sätt som Bibelns författare gör, nämligen som domshandlingar och som en bärande del i Guds stora plan för att kunna erbjuda hela världen sin frälsning, ja, då blir det ändå lite annorlunda. I de andra videorna så ska vi också titta närmare på de frågor om Israels krig som vi kan ha. Till exempel om vi borde beskriva de krigen som heliga eller inte. Vi tittar också på krigets lagar och på skillnaderna mellan krigen i Gamla testamentet och den muslimska jihad.